Reklam! Jumis alldeles egna t-shirt och sweatshirt finns på pandai.se. Alltså den här filmen är så bra. Men alltså what? Hörrni, det finns en ny dryck på pizzerian. Rainbow Splash Smoothie. Det ska tydligen göra dig uber super smart. Men mamma, du kan inte bli smart av att dricka en smoothie. Det är det dummaste jag hört. Vadå inte smart? Det här är ju världens smartaste grej. Åh, jag måste ha en på en gång. Ska ni också ha smoothie eller? Nej, det där funkar inte ens. Och den är säkert inte ens god. Jag vill kolla på filmen. Okej, om inte ni vill med så åker jag själv då. Säg hur filmen slutar när jag kommer tillbaka, okej? Hejdå! Ja, hejdå! Tror inte att man blir smartare än den här smoothien? Jag ska minst att visa dem hur smart jag kommer bli efter jag har druckit den här smoothien. Mot pizzerian! Åh, skynda nu! What? Det är ju så lång kö här! Ja, vi får väl ställa oss då. Jag hoppas verkligen inte att den här smoothien är slut nu. Ursäkta, träng dig inte! Åh! Okej, då tränger jag tillbaka. Varför finns det ingen öppen kassa för? Nästa som går, då tar jag den platsen. Ah, yes, de är klara. Hej, ursäkta, det var någon som trängde sig före mig. Kan jag få beställa? Ja, absolut. Vad vill du ha för något då? Jag såg reklamen på den här goda supersplash smoothien. Och jag vill gärna beställa en sån. Absolut. Kommer på momangen. Åh, tack så mycket. Det här ska bli så gott. Mitt specialrecept. Då tar vi hem den här goda smoothien. Och kanske bjuder tjejerna lite på den. Om de är snälla, det vill säga. De är så himla ignorerande mot den här nya drycken. Ja, nu kör vi hem. Men va? Är filmen redan slut? Ja. Strunt samma, jag tänker att jag dricker upp den här drycken utan Sara Mia. De får inte smaka ett dugg. Smakar lite körsbär och vad är det mer det smakar? Jo, gubbhallon. Alla möjliga smaker. Vad konstigt jag känner mig. Världen känns lite skum måste jag säga. Var är tjejerna någonstans egentligen? Jag tyckte jag hörde att Mia var här ute. Ja men nej, titta, hon använder den här fina käpphästbanan som jag och Sara byggde åt henne. Åh, Mia vad bra det går! Mia, mamma är hemma nu. Mia, hör du mig? Hallå, sluta ignorera mig. Hallå, jag ställer mig framför hindret här nu. Så du kan inte hoppa över. Men, hallå, Mia. Hon är säkert sur. För att jag åkte iväg och köpte den här drickan och inte bjöd på dem. Ja. Vi kollar vad Sara tog vägen då. Ja men titta, hon står och övar på sin gitarr. Så bra låter det också. Sara, jag kommer in nu. Hallå Sara. Fint låter. Är det en ny låt eller? Sara? Hallå? Hallå? Sara, sluta ignorera mig. Det är så taskigt. Sorry att jag inte köpte någon dryck till er. Om du ska ignorera mig så vill jag ignorera dig också. Va? Gud vad konstigt. Det måste nog ha varit vinden bara. Jag fortsätter. Vinden? Vänta här nu. Det här är undligt, mina vänner. Verkligen undligt. Vänta, jag får någon lite konstiga vibbar här. Åh nej! Det här är verkligen illa. Varför ser jag inte min egna spegelbild för? Men vänta här nu, Jimmy. Jag vet att det är oktober och så. Såna här konstiga saker sker ju bara liksom inte. Mia, Sara! Ni måste lyssna på mig! Varför ser inte jag min egna spegelbild? Ja, alltså, jag undrar när mamma kommer hem och sa att hon skulle laga middag till oss. Vad konstigt, men
Ja, vi får ta, ska vi ta en juice eller något? Vill du ha det? Hallå, hör ni inte mig? Hallå, jag står ju här precis vid er. Alltså Mia, om inte mamma kommer hem snart måste vi ju ringa polisen. Hon har varit borta jättelänge nu. Men jag står ju precis här. Åh nej, mina vänner. Alltså jag misstänker att jag har blivit osynlig. Alltså det här är inte bra. Mina barn ser inte mig överhuvudtaget. Jag ser inte min egna spegelbild. Och ingen hör mig heller. Vad ska vi göra nu? Åh nej, tänk om jag blir osynlig för all evighet. Jag kommer aldrig bli sedd av någon längre. Jag kommer vara osynlig för evigt. Vad ska jag göra? Men vänta. Om jag är osynlig så är jag typ i princip ett spöke, fast jag har liksom inte dött. Jag undrar. Ja, men så måste det vara. Sara såg ju när jag stängde dörren till hennes rum. Tänk om jag kan få Sara och Mias uppmärksamhet genom att göra saker i hemmet. Typ stänga dörrar och ringa efter och beställa pizza eller ja, vad som helst. Vi måste i alla fall testa. Men vänta, då sitter jag här och äter en massa snacks. Hallå, bara godis på lördagar, inte några andra dagar. De gör det när jag är borta, självklart. Men för sig, hur ska jag göra det här nu då? Ja, jag har en idé. Om jag stänger av tvn så måste de ju reagera på att det är något konstigt. Mia, var det du som stängde av tvn? Okej, vad konstigt. Måste det vara något litet fel bara. Jag sätter på den igen. Sådär. Åh. Funkar inte. Om jag stänger den här dörren då? Men, gud, du måste ju blåsa jättemycket. Varför håller dörrarna på så här? Ingen här ute i alla fall. Ska vi byta kanal, Mia? Ja, jag håller med. Det här är faktiskt lite tråkigt. Här, då kan vi få lite inspiration om inte mamma hinner komma hem till middagen. Åh, ingenting funkar. Vi får försöka med någon mer drastisk grej som gör verkligen att de blir kanske lite rädda till och med. Ska se om jag tar den här dammsugaren och börjar köra den så ser de ju att den går utav sig själv. Va? Mia. Okej, nu börjar jag faktiskt bli lite rädd. Kom nu. Nu kanske vi ska springa upp och ringa polisen. Alltså, att en tv stängs av och att en dörr stängs, det kan väl hända, men att en dammsugare rör sig av sig själv, alltså det måste vara något spökligt eller, jag vet inte. Det funkar ju typ, men de har varit ju nu lite rädda. Hallå tjejer, det var inte meningen att jag skulle skrämma er. Jag ville bara försöka förklara, om jag kanske försöker ringa in ord i den här boken kanske. Va? En svävande bok? Mia, kom. Nu måste vi springa härifrån. Det här går inte längre. Jag vet, Mia, men det kommer bli bra. Mamma borde komma hem snart. Annars ringer vi polisen. Jag lovar att det kommer bli bra. Jag skrämde ju dem bara ännu mer. Om jag bara kan försöka ta och göra någon meddelande eller någonting. Vänta, jag tror jag har det. Tjejer, snälla öppna. Åh nej. Spöket kommer att komma in här snart. Vi måste byta gömställe. Snabbt, Mia. Hjälp mig. Vem är det som är i vårt hus? Vad ska vi göra, Mia? Vad ska vi göra? Det verkar som att du såg texten i alla fall. Tänk om jag kanske kan skriva ett brev. Ja, jag tror att det är min enda chans. Mia, Sara, vänta på mig! Vart tog ni vägen? Sådär. Jag hoppas verkligen att tjejerna kan se det här brevet. Okej, Mia. Vi kan ju gömma oss här. Och så kan du äta något medans också. Kaka! Vad sa du? Ett brev? Oj. Ja. Okej. Ska vi se vad som står? Yes!
De ser brevet! Äntligen! Hej Sara och Mia. Men Mia, det här ser ut som mammas handstil. Kan det vara det? Okej, hej Sara och Mia. Minns ni när jag åkte iväg och köpte den där drickan? När jag kom tillbaka och skulle säga hej till er igen och laga mat så ignorerade ni mig. Och jag har insett, jag är osynlig. Va? Mia, vad ska vi göra nu? Hörrni, det här verkar funka! Yes! Vi fortsätter läsa. Hon har ju skrivit lite till. Jag tror att den enda lösningen är att åka tillbaka till pizzerian och dricka Rainbow Splash-drickan igen. Okej. Då får vi väl göra det och så får vi väl hoppas att mamma följer efter oss då. Hon är någonstans här i rummet. Hurra! Hurra! Hörrni, vi kanske räddade. Okej, mamma. Ja, jag hör er, men fast ni hör ju inte mig. Okej, hon verkar inte vara här. Okej, om jag stänger dörren kanske hon fattar. Okej, bra. Jag tror hon stängde dörren, Mia. Vi bara hoppas att det är hon. Hoppas det bara inte är någon som skämtar med oss nu. Men vänta. Ni är ju mindreåriga, ni kan ju inte köra bilen. Det är klart att det är jag som kör bilen. Aha. Okej, jag hamnar inte bakom ratten. Okej, men mamma kanske är bakom ratten då, Mia. Får vi hoppas. Tänk om vi åker mitt ute i skogen och att det är någon hemsk människa som kör och vill oss illa. Men okej, vi verkar vara på rätt spår i alla fall. Vi åker mot staden och mot pizzerian. Oj, okej, lite vingligt. Okej, ja. Jag känner i alla fall igen den här körstilen. Det måste vara mamma Mia. Okej, kom nu. Hörrni, det här verkar ju funka. Nu ska de bara försöka ta och beställa den här supersplash... Ja, vad det nu hette. Jag glömmer bort det. Strunt samma, det var ingen bra dryck det här. Och jag skulle rekommendera er att inte dricka den här drycken på pizzerian. Men vi följer efter dem då. Gud, vad mycket folk det är, Mia. Och jag har aldrig varit här ensam förut. Mamma brukar ju alltid följa med. Eller ja, hon är ju med oss, men... inte på riktigt. Men okej, vi försöker beställa då. Hej, ursäkta. Min mamma har blivit osynlig av en dricka hon köpte här. Så jag tror att jag måste köpa en ny så att hon inte blir osynlig längre. Vad är det du säger? Osynlig. Ja, vad barn kan hitta på. Men sluta, det är faktiskt sant. Ge mig bara den där Rainbow Splash-drickan nu. Ja, det är klart du får den. Det behöver inte bli så sur, arma flicka. Vi ställer drickan här så får vi hoppas att mamma dricker upp den bara. Hoppas det här är svaret. Då ska vi se då. Nu dricker någon, Mia. Mia, jag ser en hand och lite hår. Mamma, du är tillbaka! Ja, det är jag! Ja. Åh, mina vackra döttrar, nu är jag äntligen tillbaka till mig själv! Alltså, vad var det som hände? Det var det sjukaste någonsin! Alltså, jag har ingen aning, det var helt galet! Men vet du, jag har nog lärt mig en grej. Ja, vadå för något? Det är att man inte kan lita på såna där lockreklamer. Ja, det är faktiskt sant. Det får du aldrig göra om, mamma. Vi kollar på film istället, okej? Jag håller med. Nu drar vi hem och njuter av en härlig höstfilm, eller hur? Ja. Eller ska vi kanske kolla på skräckis kanske? Nej, jag har varit med om tillräckligt med skräck idag. Du säger inte det, va? Du var så taskig. Du kunde ju bara skriva brevet direkt.